Ja, hallå, välkomna. Välkomna till Kungliga biblioteket och kvällens föredrag om de stulna böckerna och jakten på dem. Och jag heter Lars Korsell och jag är forskare på Brottsförebyggande rådet och skrivit ganska mycket om kulturarvsbrott, stölder ur kyrkor och liknande. Fast ikväll är det ju böcker som är i fokus. Och med mig så har jag Jan Ottosson och Greger Bergvall. Och dessa herrar är huvudpersoner ikväll. De är bibliotekarier här på KB. Men de kan också på sina visitkort skriva bokdetektiver. Och jag misstänker att man på KB funderar i vilken lönegrad bokdetektiver befinner sig. Nåväl, det här med bokstölder är ju ett tråkigt kapitel. Och därför så vill jag uppmana er alla att istället komma hit den 9 november. Därför att då är det ett föredrag om dadaismen. Och det är säkert mycket mer intressant än det här. Men nu har jag gjort min plikt och annonserat om detta föredrag. Och vi tänker göra så att vi kör igenom det här. Det är ganska mycket bilder, spännande bilder. Jan och Greger berättar och jag ska också kommentera en del från ett mer kriminologiskt perspektiv. Och när vi är klara så kommer det finnas tillfällen att ställa frågor. Ni kommer nämligen få tillfälle att titta på stulna böcker som har återbördats tack vare våra bokdetektiver. Och då vill jag också varna alla. Det är nämligen så att KBs säkerhetschef finns här så att böckerna är under strikt bevakning. Så att de inte försvinner en gång till. Ska vi ta och börja? Jag tror det är dags. Ja, det här är ju biblioteket här i Humlegården och under oss här finns våra boksamlingar i magasin. De innehåller fler än 4 miljoner böcker och majoriteten av de äldre boksamlingarna har kunglig eller likvärdig proveniens. Några siffror. Det jobbar i dagsläget cirka 320 personer inom myndigheten Kungliga biblioteket, Sveriges nationalbibliotek. I oktober 2003 fick vi en forskarfråga från Tyskland angående den här boken som heter Das Illustrierte Mississippi-tal. Upphovsmannen är en amerikan som flyttade till Tyskland. Boken innehåller den här typen av litografier. Och forskaren var intresserad, det är den boken. Forskaren var intresserad av hur vårt exemplar såg ut. Hur många litografier det innehöll och så vidare. Men vi kunde inte finna det på plats i magasinen. Det var borta. Då tog några chefer det mycket kloka beslutet och beordrade en hemlig inventering. Och 820 böcker och 635 katalogposter kontrollerades, gicks igenom av en mycket noggrann bibliotekarie. Omkring 200 av dessa poster var tvungna att korrigeras. Och så småningom så visade tyvärr den här inventeringen att det saknades fler böcker i samlingarna. Och misstanken om att vi hade en räv i hönshuset infann sig. Och denna räv skulle senare visa sig vara en första bibliotekarie och chef för handskriftsenheten. Polisens förundersökning som så småningom startade, det är lite senare. Den visar dock att den här första bibliotekarien hade lämnat in ytterligare 43 böcker till försäljning hos det tyska auktionshuset som man använde sig av för att sälja böckerna. Det hade han gjort tiden innan han började på biblioteket här på Kungliga biblioteket 1995. Och det här var alltså böcker som hade stulits från andra svenska bibliotek. Så att det totala antalet stulna böcker är egentligen 105 stulna böcker.
Ja, det kom naturligtvis med en stor chock att en högt uppsatt bibliotekarie på Sveriges förnämsta bibliotek var en simpel boktjuv. Men frågan är om detta egentligen är så unikt. Faktum är att historien visar att det inte är helt ovanligt att bibliotekarier är just boktjuvar. Vi har ju haft ett väldigt känt fall på det kongliga biblioteket i Köpenhamn med en betrodd bibliotekarie som då prånglade ut böcker. Det finns ju ett känt fall också i Italien. En man som heter Marino Massimo De Caro som stal väldigt många böcker. Och ni kommer få se förfärligt tråkiga bilder snart som visar just det här plundrade biblioteket. Och i USA så finns det åtskilliga fall av just boktjuvar. Och man kan ju då ställa frågan, hur kommer det sig då att en disputerad chef på Kungliga biblioteket med kontakter in i Svenska Akademin skälböcker? Ja, om vi lämnar de psykologiska förklaringarna som jag antar att ni är mest intresserade att höra om. Det skulle då vara spekulationer därför att polisförhören kunde ju aldrig slutföras fullt ut eftersom gärningspersonen, den misstänkte, tog ju livet av sig. Men om vi tittar på en sådan bibliotekarie så har han ju tillfälle. Han finns ju inne i hönshuset för att illustrera den tidigare bilden. Och dessutom har man, så att man har tillfälle och man har ju också kunskap om vilka böcker som är intressanta och värdefulla och fungerar på en internationell marknad. Och här var det också väldigt utstuderat. Man valde sådana böcker som få forskare skulle vara intresserade av att låna men som fungerar på en internationell samlarmarknad på de stora språken. Så att det var ju väldigt genomtänkt drag. Och dessutom när man då befinner sig inne i biblioteket och har denna kompetensen så har man ju också möjlighet att sopa igen spåren efter sig. Och det skulle ju då kunna bli den perfekta kuppen. Alltså böckerna har aldrig funnits på Kungliga biblioteket. Men som kommer att visas under kvällens lopp så lyckades han inte fullt ut med att få bort alla spår. Vilket också blev hans fall. Och under den här tiden så uppmärksammades hela den här historien utav SVT. Så att 2011 så gjordes det en tv-serie som hette Bibliotekstjuven. Och här ser vi en bild ur den där Gustav Skarsgård agerar som första bibliotekarien. Och nu gick det inte riktigt till så som det visas på den här bilden utan våran första bibliotekarie. Han var tvungen att vidta vissa åtgärder för att kunna sälja de här böckerna på den öppna marknaden. Och det innebar att han gick in för att skrapa bort alla signaturer, ex libris och andra biblioteksmarkeringar som fanns i böckerna. Och det ser man här hur han har tagit bort. Vidare så var han... skar han sönder titelsidor på böckerna för att vissa eller flertal av böckerna hade ju bibliotekets Kungliga bibliotekets stämpel längst ner på titelsidan. Alternativt så fanns det då en kunglig stämpel från kungahuset. Det här är Karl den 15:s eller Karl den 15:s stämpel som då har suttit längst ner här på det här exemplaret. Men samtidigt då så var han ju tvungen att dölja de här bokstölderna för biblioteket så att inte de skulle saknas i samlingarna. Så då gick han in och manipulerade i vår bokkatalog som vi hade då. Alltså det var kartskatalogen i plåten, lappkatalogen i plåten. Och antingen så tog han bort helt och hållet lapparna. Och han ändrade på exemplaruppgifter som fanns på kartsen. Han suddade bort och ändrade det. Om det fanns två exemplar suddade han bort exemplar A och B. Så att det såg ut som att vi skulle ha haft ett exemplar. Samtidigt då så ändrade han på det exemplar som fanns i magasinet kvar. Suddade bort det. Och i ett fall så gick han så pass långt så att han förstörde ett
samlingsband som hade en gång tillhört Axel Oxenstierna på 1600-talet. Och det skar sönder och bokbandet kastades sen. Och det var alltså 400 års proveniens som har funnits i det bokbandet. Och så här tror vi att det såg ut när det kom till biblioteket 1857 från Tiderslott. Och det kom då tillsammans med flera böcker då som har ingått i Axel Oxenstiernas eller Magnus de la Gardies böcker. Och bokbindaren i Hamburg skar då sönder hela det bokbandet, tog ut det mest värdefulla trycket som fanns där i, vilket var ett Maximilianus Transylvanus som beskrev Magellans världsomsegling från 1523. Det skavs ut och sen bands det ihop igen. Och anledningen var väl att det skulle smygas tillbaka i samlingarna så att inte vi skulle upptäcka att det var borta. Och det är det samlingsbandet som finns här ute till höger. Ja, och sen när han väl hade manipulerat dessa böcker så skulle de ju säljas någonstans. Och då vände han sig till Tyskland, ett tyskt auktionshus. Och här illustrerat också ur tv-serien. Men när han vände sig till det här auktionshuset så enligt förundersökningen så gjorde de inga ID-kontroller. Han tog sig namnet Carl Fields. Han var medlem av Karlfeldtsamfundet. Alla böcker hade skador. Men trots det så ställdes inga frågor om var dessa böcker kom ifrån. Och han var helt okänd för samlarna runt omkring på bokmarknaden. Som Lars nämnde så det gemensamma draget för de böcker som stals är att de är rariteter inom respektive ämnesområde kan man säga. Och det gemensamma draget är också att de hade höga marknadsvärden. Samtidigt så hade de väldigt låg utlåningsfrekvens. Så det skulle dröja ett tag innan vi upptäckte att de saknades i magasinen. Ungefär som de här internationella forskarna som ställde en fråga. Ja, alltså den här överbibliotekarien, han då, var ju då inte unik i bland bibliotekarier och boktjuvar. Men i en högre kontext så var han ju heller inte unik när det gäller att begå den här typen av högstatusbrott. Och i vanliga fall så handlar det ju om högstatuspersoner, företagsledare, kamrerer och så som försnillar pengar. Och då finns ju pengarna på konto som man kan överföra och sedan använda. Problemet för när man håller på och säljer böcker eller föremål, det är ju att de måste ju då säljas för att omvandlas till pengar. Och det är ju ett känsligt område och då måste pengarna ut på de legala marknaderna. Man kan alltså inte sälja stöldgods egentligen på en kriminell marknad för att då får man för dåligt betalt. Det är för liten efterfrågan. Utan de måste tillbaka i den legala ekonomin. Och det här är ju en illustration då på en väldigt känd hälare från Oliver Twist. Fagin heter han väl, om jag minns rätt. Och det som gynnade då vår boktjuv, det var ju att det fanns då ett auktionsverk i Tyskland som inte ställde några frågor, inte tyckte att det var konstigt att det fanns bortskrapade märken, som inte krävde legitimation, som tog emot den här mannen två gånger om året under ganska lång tid och som betalade honom kontant, vilket är anmärkningsvärt med så stora pengar. Så i den meningen så kan man säga att auktionshuset fungerade som en hälericentral. Man behövde alltså ingen hälare utan man kunde bara gå till auktionsverket för att sälja de här böckerna. Så det var ju väldigt enkelt. Ett problem som man dock har när man då har mycket kontanter istället, det är ju penningtvättsregleringen som handlar om att banker och liknande institutioner är numera misstänksamma om man håller på med mycket pengar och öppnar konton och så. Jag kan tänka mig att många av er som sitter här idag har fått konstiga frågor när ni har växlat pengar och öppnat konton och sådant. Och ni har känt er som smått kriminella. Men
Det är lagstiftningen som ställer de kraven numera, att man är väldigt liksom försiktig när det gäller kontanter. Men det var man inte riktigt på den tiden, utan den här lagstiftningen har skärpts. Så han hade alltså uppenbarligen utan svårighet möjlighet då att växla in de här pengarna som man fick i euro till svenska kronor. Och sedan så använde han det, så vitt vi vet, till en ganska överdådig konsumtion. Det finns också uppgifter om fordon och bostadsrätt. Och det innebar då att den här häleriproblematiken och penningtvättsproblematiken, den löste han ju på det sättet väldigt enkelt. Det skulle vara svårare idag. Ja, och då är vi framme vid 4 november 2004. För då polisanmäler dåvarande riksbibliotekarien de här bokstulderna. Och första bibliotekarien grips och satt i häkte för att förhöras. Och under polisens förhör med Anders så lämnade han ett skriftligt erkännande på de här att den 11 september 2004 att han då hade stulit de här böckerna. Han nedtecknade en lista på 15 stycken böcker och han har skrivit då allra högst upp med reservation för stav och minnesfel. Och den här listan innehåller alltså då bara 15 av de 62 stulna böckerna. Och att stölderna hade så stor omfattning, det fick man då först reda på året därpå när det var husransakan hos auktionshuset Ketterer i Hamburg. Och de fem första titlarna på den här sidan, de är alltså ju KB:s raritetskammare, så att det är väldigt fina objekt. Olyckligtvis beslutar åklagaren under den första förundersökningen att Anders skulle släppas ur häktet i väntan på rättegång. Och endast 5 dagar senare i december så smäller det på Surbrunnsgatan här i centrala Stockholm. Och första bibliotekariens kropp hittades så småningom under rasmassorna och lyckligtvis så skadades ingen annan i den här explosionen. Men det begicks en rad misstag både av biblioteket och av polis under den första förundersökningen. Troligtvis på grund av att båda parterna var ute på okänt vatten. Det här var någonting nytt och man visste inte riktigt hur man skulle agera. 2 exempel. Dels så gjorde man en husrannsakan i första bibliotekariens sommarhus. Och istället för att låta den polis som hade jobbat med ärendet åka dit och hjälpa till vid husrannsakan så lät man poliser vid ett närliggande distrikt åka till sommarhuset. Själva gå igenom bokhyllor, leta efter äldre böcker. Och standby här från bibliotekets sida så fanns en av våra dåvarande chefer. Och för oss när man läser det protokollet att få någonting uppläst genom telefonluren och sen göra en bedömning av den boken. Det är ungefär som att en läkare ska ställa en diagnos till en patient över telefonluren. Sen har vi även sett att bevis såsom anteckningar som första bibliotekarien genomförde innan brottet, ex libris, inlämningskvitton och liknande, de har helt enkelt försvunnit. De har vi aldrig sett röken av, alternativt så har de förstörts. Polisens förundersökning lades ned 2006 och efter det så gjorde varken polis eller bibliotek några försök i att söka efter eller återbörda dessa stulna böcker. Så småningom så blev det därför ett cold case. Och det förblev kallt tills jag strax innan midsommaren 2011 hittade en av dessa böcker till salu på Manhattan i New York. Och det kom så småningom att bli en av de första böckerna som återbördades.
Och man kan ju fråga sig varför det är så tyst kring den här typen av fall. Nu var det ju faktiskt så att Kungliga biblioteket gjorde en polisanmälan. Men när det gäller den här typen av högstatuspersoner som då begår brott i högstatusverksamheter så är man ofta försiktig med att gå till myndigheterna. Därför att man tror, ofta kanske med rätta, att det kan hota och skada varumärket. Pratar vi om företag så kan det ju innebära att man får färre kunder. Är det mer känsliga verksamheter, finansiella sektorn och sådant, så kan det ju faktiskt vara liv och död för ett företag om marknaden får uppfattningen att man har dålig säkerhet. Det kan nog vara också så att det finns ett internt problem. Chefer och ansvariga kan vara bekymrade över att det kan uppfattas att de har varit slapphänta och inte har drivit verksamheten tillräckligt. Och i offentliga organ så kan det också finnas risk för omorganisation och budgetfrågor och sådant. Så det finns en mängd sådana skäl till att man inte är tillräckligt ihärdig. Och det är ju på ett sätt tråkigt av två skäl. Det ena är ju att vi får en ganska förvrängd bild av kriminaliteten, framförallt då på lite högre nivåer i samhället. Alltså det kommer inte fram till ytan, utan det är mer enklare brott, lågstatuspersoners brottslighet som tydliggörs. Så vår kunskap blir felaktig. Det andra problemet är ju att det är ganska vanligt med högstatusbrott att man försöker hitta en snabb lösning på problemet. Man säger upp sig på dagar, man träffar någon slags överenskommelse. Man får några hyggliga vitsord så att man kan få något annat arbete. Inte sällan att man då fortsätter brottsligheten någon annanstans, vilket ju kan vara förödande. I det här fallet så vill jag ju då återigen understryka att biblioteket gjorde polisanmälan. Och ett viktigt skäl att man inte drev det här med tillräcklig intensitet, det var ju naturligtvis att gärningspersonen tog livet av sig. Och på den tiden så var det nog så att myndigheterna i högre grad tänkte i termer av att vi ska lagföra en gärningsperson. Det är det som vi är till för. Idag tänker man något annorlunda. Man tänker mer på de ekonomiska sidorna av brottsligheten, att spåra brottsvinster. Så jag skulle ju tro att om det här hade hänt idag och det hade anmälts, så skulle myndigheterna ha arbetat med större frenesi och också lagt ett större vikt vid att spåra böckerna. 2004. Ja, 04. Samtidigt kan man också säga det Lars just pratade om, att vi har även hört en annan förklaring, att man efter att första bibliotekarien dog så inriktades förundersökningen på att försöka utreda häleribrott mot den tyska auktionsfirman. Och vid den tidpunkten så hade inte Tyskland skrivit på den europeiska arresteringsorden, så att man kunde få den här personen på det tyska auktionshuset utlämnad till Sverige för förhör. Så det var också en förklaring möjligtvis. Man ansåg att det var utsiktslöst att fortsätta. Det här är då den första boken som vi återbördade, och så här kan det se ut när man får en bild från en handlare. Det här är en av de bilder vi fick från en handlare på Manhattan. Och de problem vi brottades med när vi fick de här bilderna var att försöka bevisa att den här boken har funnits i Kungliga biblioteket. Och på bokryggen som är inringad här finns det en liten tvåa. Och när vi hade fått den här bilden så sa jag till Jan så här, att kan inte du hitta något bevis för att den här boken tillhör, det här måste vi knäcka. Vad betyder den där tvåan? Och då fick jag gå till våra äldre handskrivna kataloger som förvaras på handskriftsenheten. Bibliotekskatalogerna, de finns ifrån slutet av 1600-talet fram till mitten av 1800-talet. Då den plåtkatalogen startades. Och det här är alltså ur handskriften U122 då, som är alltså den första katalogen som upprättades efter slottsbranden. Och
När man går igenom det här så har man längst ut till vänster så har man siffrorna som betecknar då den placering som boken hade på hyllan i det facket som det här kommer ifrån. Och längst ut till höger så har vi en annan sifferkolumn och det motsvarar då det samma hyllplacering som boken hade före slottsbranden. Vilket innebar då att om man tittar då på en bit ner här på mitten av sidan så finns det då alltså siffran 15 för Whitflyt-atlasen till vänster och 28 till höger. Och då visste vi att de här siffrorna 15 eller 28 skulle finnas antecknade någonstans i boken. Antingen på ryggen eller på pärmens insida. Och det fanns även ett tredje alternativ att det kunde vara på övre snittet av boken. Så ser det ut. Och då hade vi alltså förklaringen till varför tvåan var vänstercentrerad på ryggen. För hade det stått endast en tvåa så skulle den suttit på mitten av ryggen. Så det har alltså stått 28 där på ryggen. Man ser en liten rest kvar här av åttan. Men tillbaka till den här boken som ligger här framme, som vi tittar på tidigare, så fanns det en skada här på vänstra insidan av pärmen. Där har alltså första bibliotekarien skrapat bort en gammal hyllmarkering. Och till höger här så sitter det även en liten fläck. Det är faktiskt lite mer än en fläck, för att jag nämnde slottsbranden 1697, då 3/4 av Kungliga bibliotekets bestånd brann upp. Strax över 17 000 böcker, 1 000 handskrifter. 6 000 böcker överlevde dock slottsbranden. Och det här var en av de böcker som bibliotekarien efter slottsbranden ordnade upp. Och när han gjorde det så satte han på så mycket bläck. Så det där fläcken är en spegelvänd sexa. Och det här är ett kännetecken som vi har sett på flera böcker i våra samlingar som vi fortfarande har kvar. Han smällde alltså ihop boken innan bläcket hade torkat. Så att det har lämnat en spegelvänd avbild på motsvarande sida. Och där är ett P, spegelvänt. Ja, under det här arbetets gång så samlar vi på oss en väldigt massa information om varje bok. Det var mycket information, data. Och för att kunna hålla ordning på all den informationen så upprättade jag en accessdatabas på varje bok. Där vi la in information som författare, titel och tryckare. Antal plancher som det var i, kännetecken, proveniens och försäljningsuppgifter från auktionsfirman, köpare och allting. Och det gjorde ju då att vi lätt kunde ta ut lister på den, vad vi ville ha, alltså ut av basen. Och vi kunde sortera efter länder och hur som helst. Att det hade underlättat arbetet väldigt mycket. Ja, då kanske ni funderar hur bibliotekets rutiner förändrades efter stölderna. Och idag så har vi låsta magasin med kortläsare. Man har endast tillträde till de magasin och de samlingar som man arbetar med för stunden. Och vi genomför systematiska inventeringar. Vi registrerar besökare och tar inte emot besökare ner i magasin. De är inte tillåtna ner i magasin. Och vi har även utökat säkerheten så att vi har vakter som ronderar i magasinen och vakter som sitter i vår specialläsesal. Och vi försöker också att använda digitaliseringar och faksimil istället för original så långt det är möjligt. Och fortsättningsvis så agerar vi och anmäler stölder direkt. Och eftersom de här böckerna då har ett stort internationellt intresse då, så har de spritts över hela världen. Vi har just nu lyckats lokalisera 15 av våra stulna böcker till de här länderna som då representeras här på kartan. Och det är allt ifrån USA, Mexiko, ända bort till Japan.
Och här är ett litet resultat av vårt arbete hittills. Vi har fått tillbaka 7 stycken böcker av de stulna 62. Och det ska väl sägas att vi har fått, även fått tillbaka ett ersättningsexemplar ifrån auktionsfirman. Men det har vi valt att inte ta med här då, eftersom det egentligen inte är vårt exemplar. Det här är alltså en bokauktion i slutet av 1800-talet. Och då kan man ju fundera vilket ansvar bokmarknaden har för att den här situationen har uppstått. Att man kan sälja böcker utan att det ställs några frågor. Och ett sätt att minska stulna böcker på den marknaden skulle vara att man belägger proveniens. Det skulle bli obligatoriskt med belagd proveniens. Och då kan man ju förstås laborera med, inte för alla böcker då, utan böcker över ett visst värde. Ett annat problem är också att handlarna måste ställa fler frågor än de gör idag. Särskilt auktionshusen. De skyller på att det är så stort flöde av böcker genom auktionshusen så de skulle aldrig hinna. Men som Lars påpekade, man klarar av att ställa frågor i ett växlingskontor så att det bör de hinna. Ett annat problem är att de är inte så duktiga på att samarbeta med drabbade institutioner. Så att om vi ställer frågor om en viss bok, att vi misstänker att den är stulen eller, ja, och så vidare, så är det inte alltid att de samarbetar. De samarbetar om det kommer polis och ställer frågor, men om man är ett bibliotek som har drabbats av bokstölder så är det inte alltid så att man får hjälp. Ja, man kan då ställa frågan, varför Tyskland? För det är påfallande många kända bokstölder där just böckerna har prånglats ut i Tyskland. Och här har vi en sådan lista på kända biblioteksstölder. Och en förklaring kan ha att göra med tysk lagstiftning. I de flesta länder, även i Sverige numera sedan en tid tillbaka, så kan man ju inte göra godtrosförvärv, utan är boken stulen så kan alltid ägaren få tillbaka den. Även om köparen så att säga inte visste om eller hade anledning att misstänka att det var stöldgods. Men i Tyskland så finns det en mycket säregen lagstiftning som säger att om man är en licensierad auktionist av visst slag och om man har kungjort försäljningen som då ska ske på auktion på visst sätt då, med iakttagande av vissa tider och liknande, så kan alltså den som ropar in boken sedan göra ett godtrosförvärv. Och det här är ju en lagstiftning som egentligen gynnar brottsligheten, därför att köparna kan ju då vara trygga på ett helt annat sätt än när man köper böcker på ett annat ställe. Nu talar vi om en väldigt högklassig form av samlande och handlande. Det är ju en förtroendebransch och det betyder ju att om man håller på med böcker på den här nivån så vill man ju inte ha något trassel och frågor och liknande. Och då kan man ju då säga att om man ropar in böcker i Tyskland så slipper man det. Och det här, bara för att illustrera, det här är alltså den italienska boktjuven Massimo Di Caro. Och så här kan det se ut när ett bibliotek drabbas av stölder. Det här är efterbilder. Och då är vi framme vid bibliotekens ansvar. Det här är ett bibliotek i Hereford. Och för att undvika den här situationen att man ska behöva ha kedjor på böckerna så att man läser dem inom kedjelängds avstånd, så måste bibliotek genomföra systematiska inventeringar som jag nämnde tidigare. Man måste också bibehålla god kunskap om samlingarna så att man vet vilka böcker som är åtråvärda. Lika viktigt är att säkerheten bibehålls. Och att man börjar tänka på att katalogisera och digitalisera böcker även ur säkerhetssynpunkt, inte endast tillgängliggörande. Kan gå hand i hand. Och sen när man drabbas av bokstölder så är det
ytterst viktigt att man så fort som möjligt sprider listor med de stulna böckerna. Och därefter så tar det vid att man måste börja bevaka bokmarknaden. Vilket vi gör nu. Och det här arbetet är inte över på något sätt, utan vi fortsätter att jobba i högsta grad med de här böckerna. Och med det så var vår presentation slut, och det finns tillfällen att ställa frågor eller komma med kommentarer. Varsågoda.